Jag har alltid älskat skogen. Från att jag kunde gå så ville jag helst vara ute i skogen. Min mamma återberättade för mig att när jag var så där 3-4 år och det var dags för oss att gå in i huset och mamma sa att nu är det dags att vi går in. Då svarade jag att, men mamma, det är inte att gå in, det är att gå ut från naturen. Så naturen för mig, det har varit hemma och inne. Och sen när jag började arbeta i skogen när jag var 15 år tillsammans med farfar, då var det genom att göra kalhyggen och plantera granar och anlägga planteringar. Och då märkte jag att det som jag tyckte om i naturen, det försvann när man gjorde ett kalhygge. Och sen det vi planterade, det blev något helt annat. Så en dag vid kaffebordet efter att vi hade varit ute i skogen och röjt undan allt sly, alltså alla träd som växte fram naturligt för att de granarna som han hade planterat skulle få växa fram, så frågade jag honom det. Men farfar, skulle det inte vara möjligt att bedriva skogsbruk på ett annat sätt? Är vi tvungna att hugga bort naturen och anlägga plantager? Så tittade han på mig och sa med eftertrygghet: kalhygge är det enda rationella och därmed lönsamma sättet att bedriva skogsbruk, och det behöver du förstå. Alltså en dag som denna så vill man stanna kvar i skogen hela dagen. Här har hackspetten varit här inne och hackat. Det finns ett begrepp som heter död ved lever. Och död ved ger så mycket utrymme för liv. Efter många år, 20 år närmare bestämt, så kom jag till Lübeck på olika omvägar och blev rundvisad i skogen av deras skogschef. Knutstorm. Och så kom vi fram till en skog som var så vacker så det var den närmsta religiösa upplevelse jag har haft. Det var ekar och lönnar i 60, 70, 80 centimeter storleken och vissa av träden var över 40 meter höga. Så sa jag till honom att, men det här måste vara ett naturreservat. Nej, han sa, här bedriver vi skogsbruk. Okej, sa jag, men det kan inte vara lönsamt. Tvärtom, sa han. Det här är ett av våra mest lönsamma områden. Men hur kommer det, säger jag. Det måste vara jättedyrt att fälla träden här. Ja. Men lönsamheten avgörs inte av hur mycket någonting kostar att utföra. Utan vad som blir över när du har fått betalt för virket. Kalhyggesbruk, det bygger på att man hugger ner ett område med stora träd. Man markbereder och man planterar nya träd. Sen sköter man om dem på ett sånt sätt att de ska vara lika stora och hugga ner vid ett och samma tillfälle om 50 eller 100 år. Medan ekosystembaserat skogsbruk, då har du som mål en uppväxt skog över hela fastigheten. Från vilken du skördar tillväxten bland de största träden på ett sånt sätt så att skogen hela tiden finns kvar. Utmaningen är då att kan vi göra ett system så att skogsägare har råd att inte kalhugga? Kan vi det så har vi löst biffen. Därför att för att bedriva ett ekosystembaserat skogsbruk är billigare från om du börjar på en kalyta. Men att ställa om en skog som redan är uppe, ja, då måste du ha råd att inte kalhugga. Ja, ser det här. Det får mig att tänka på den här reklamen som de säger att vi har aldrig haft så mycket skog som vi har idag. För varje trä vi hugger ner så planterar vi 2 eller till och med 3 nya.
Då är det de här man pratar om. Det påståendet är så rakt av korkat så det är svårt att kommentera. Ett sånt här trä går inte ens att mäta hur mycket det innehåller. En centiliter kanske. Så det lagar då 1 gram kol. Så att byta ut 2 ton kol mot 3 gånger 1 gram kol. Det är ju en stor skillnad. Så jag börjar på att tro att alla de här som mår dåligt mår faktiskt, de har en jädra bra kropp som säger till att det här och jobba häcken av sig eller att slita ut sig eller sitta fast i dåliga relationer eller jobb för något översinnligt abstrakt som inte har en aning om vad som heter lycka eller hälsa eller något sånt. Vilken tjurskit. Nej, jag tror att de som liksom blir deprimerade eller känner av det i kroppen på någonting, de fattar hur naturen omkring mår också. Ibland ser vi oss själva som små isolerade skärvor ur helheten. Och som om vi bara stoppar oss själva fulla med gröna drycker eller någon yogaform eller till och med ett skogsbad eller något sånt, så ska vi förbli friska i en ganska sjuk miljö. De som inte är deprimerade idag, de är fara och färde med. Eller de som inte är lite utbrända. De litar jag inte på. Det här är ju min familjskog och har varit det i 4 generationer. Så den här platsen har jag varit på som liten. I den tryggaste av känslor när det var fullt med älg på skogen och mormor och morfar bodde här. Och jag var ofta här som ensam utan mitt syskon och fick vara med en äldre generation. Och det är en viss form av trygghet också när det är gamla människor omkring en som tar hand om en. Och sen gjorde jag den här satellitbanan som man är van att få. Man skaffar sig ett sån här riktigt ruskigt dåligt självförtroende. Man uppfostras till att ha det här att relationer är det enda som gäller om du ska bli lycklig med pojkvänner eller vänner eller familj eller någonting. Och jag glömde bort den här relationen med morfar, mormor, skogen som ju var otroligt mycket trygghet. Så jag fick ju ge mig ut i den här satellitbanan med bekräftelsetörst och försöka fylla tomrum med jobb eller relationer och så. Och då blev jag ju så där sjuk såklart som alla blir som har en vettig kropp som säger ifrån. Så blir de ju, ja, i mitt fall, och är du konstnärligt lagd så har du ju 2 utvägar. Att antingen så blir du sjuk, typ deprimerad. Eller så blir du, om du är lite tuffare så kan du liksom ta dig an någon punkarattityd och pierca dig överallt och gör någon form av uppror. Men jag har varit alldeles för mesig och snäll så jag var ju tvungen att bli sjuk. Så alltså jag dundrar in i depressionen. Det var ju så underbart för då säger ju folk när man är riktigt sjuk på riktigt. Då säger de ju så här, ska du inte ta och gå omkring och gå i skogen då? Som du mår så bra av. Ska du inte åka till mormor och morfars skog? Och gör vad du vill, säger de. Och så får man ta den tid man vill. Och för mig var det så himla häftigt. För jag trodde att jag hade hört att det tar jätte
jättelång tid att ta sig ur en utmattningsdepression. Men för mig var det faktiskt så att så fort jag började gå i skogen och hitta en lustig pinne så blev jag bra med ingång. Men det kan man ju inte säga till någon, för då vill de ju ha en tillbaka. Och då ska man in tillbaka till jobbet och gå med på någon befordran och då ska alla ha en. Så att för i mitt fall så spelar jag faktiskt sjukare än vad jag var för att få lite mer tid i skogen. Jag ville så gärna se vad som skulle hända med mig om jag fick en dag till. Och en dag till. Och en dag till. Och nu har det gått 20 år. Men du har haft turen att bli mottagen. Det skulle kunna också ha varit att någon säger, gud vilka banala pinnar, det är väl ingen se. Men jag hade turen att de blir lika omtyckt som jag tycker om dem. Roligt, den står precis bredvid en annan rödlistad. Den rödfibblan där. Ibland tänker jag på dem som har mycket pengar på bankerna, så tänker jag så här, ja men har du någon slottgubbe på banken? Eller någon rödfibbla? Annars är du fattig som stryk. Har du höskallra och johannesört? Eller har du bara pengar? Ser du den blåvingen där borta? Den är ju som en blomma i sig. Den är så jättevacker. Den såg verkligen ut som en blåklocka eller något. Ja, hej då. Det ser ju väldigt trevligt ut skogen. Det är mossa på marken och så vidare, men det är ju väldigt enformigt. Det är ju bara en art. Det är bara granar och det är i stort det är samma ålder på allihop. Så det är ingen stor variation i det hela. Det här är ju en typisk så kallad produktionsskog. Den här slutavverkas kanske om, ja, redan om en 20 år eller någonting sånt. Och då blir det ett kalhygge här, mest sannolikt, som vi får leva med sen i 10 år innan det har kommit till balans och sen ytterligare 10 år innan det har kompenserat för de utsläppen som gjordes i början. Så ser det ut. Vi är på en forskningsstation som heter Hyltemossa, som är en del av en europeisk infrastruktur som heter ICOS. Och ICOS står för Integrated Carbon Observation System, alltså att mäta och kvantifiera växthusgaser på en mängd olika stationer i Europa. Vi mäter koncentrationen av växthusgaser med olika instrument. Det här instrumentet till exempel, den mäter då koldioxid, metan och kolmonoxid med väldigt hög noggrannhet. Och sen har vi ett annat instrument här som mäter koncentrationen på olika nivåer i masten. Från nära marken upp till 150 meter och sen har man ett luftintag på alla de här bommarna. Ja, det första vi lärde oss av den här typen av mätning, det var faktiskt hur kolbalansen ser ut över en rotationsperiod av en skog. Vi visste inte när vi satte igång att utsläppen var så stora från kalhyggen. Det var ingen som visste det, utan det var en väldigt stor nyhet kan man säga. Och nu har den nog slagit igenom så att man förstår att det är faktiskt någonting som händer. I början
blev det ifrågasatt att det var, mätningarna var korrekta överhuvudtaget. Men det är gjort på så många ställen nu. Det är gjort i Nordamerika och i Europa på flera ställen. Så jag har inga så tydliga minnen av att här började det. Det är som att det är född med det. För mig är det helt naturligt liksom, att känna av djuren och känna vad de känner och förstå deras behov. Liksom, och att se dem som individer. Alltså, det tog mig lång tid som sagt, innan jag fattade att det är väldigt många människor som inte förstår det. Eller som saknar den förmågan. Mm. Alltså jag har ju fått berättat för mig från mina föräldrar att jag försökte klappa ett rådjur när jag var 2 år till exempel. Att jag hade någon kontakt liksom. Men det är inget som jag minns själv sådär. Nej, jag vet inte, jag har svårt att finna exakta liksom. Det var som att jag hela tiden bara... Alla djur jag mötte ständigt liksom. Allt från små kryp till fåglar till ekorrar till vad som än fanns i min omgivning liksom. Även till träden liksom, inte bara till djuren så att säga. Känner av dem liksom, som att den är bara en annan personlighet liksom. Jag har min personlighet, den har sin personlighet liksom. När jag möter träd, då möter jag liksom det här trädet. Jag tycker det är så fint att liksom få kunna dela med mig av det jag ser liksom. Att till exempel mötena med vildhjärta, att jag kan dela med mig, att andra människor kan få ta del av vad det är jag ser liksom, i mötet med andra varelser. Liksom. Att försöka se djuren i ögonen och se, få den här känslan som jag får. Liksom, att det är en individ jag möter, det är inte ett djur. Liksom. Det är visserligen en ganska gammal video, men det är ett sånt möte som jag hade för ganska länge sedan. Jag vet att jag gick i skogen och så plötsligt tidig morgon så kommer en grävling rusande. Jag bara undersöker mina fötter helt plötsligt. Jag har lärt mig liksom att, så här, att när jag har djur i närheten att så här, verkligen frysa alla rörelser. Då kan man få uppleva lite annat liksom. Jag ser ju vargen som en stark symbol för det som människan inte liksom kontrollerar och tämjer. Ursprungsfolkningen i Nordamerika så kallas ju vargen för the teacher. Liksom. Den lär oss människor hur vi ska leva i balans på något vis. Och jag brukar se det som att om man hatar vargar eller är rädd för vargar så betyder det att man hatar eller är rädd för det vilda inom sig själv. Liksom. Den kontakten med naturen, den sanningen som mänskligheten har förtryckt, så att säga. Så på ett sätt är vargen en viktig budbärare. Han tycks lite så här ambivalent. Som att han inte riktigt vet vad han ska göra. Ska jag springa iväg och gömma mig? Nej, jag ska nog stanna kvar och kolla lite till. Det är som att han tycker det är spännande och läskigt på samtidigt liksom. Så jag hukade mig ner för att göra mig så liten som möjligt så att inte jag skulle vara så skrämmande.
Alltså biologisk mångfald, det är ju alla ekorrar, det är alla igelkottar, det är alla fiskar, det är alla fåglar. Det är ju vår omgivning. Det är en del av det, den väv som vi också är en del av. Så att det är just biologisk mångfald är ju nästan en tröskel, för det får folk att tänka att det är väldigt tekniskt eller väldigt svårt och långt borta. Men det, för mig är det en yttre cirkel av vår empati. Alltså det är utanför min egen liksom, kompiskrets och min familjekrets, utan det är alla andra varelser också som jag vill värna. Ja, men jag är uppvuxen i en liten by som består av tre hus. Och alltså naturen var mitt lekrum. Det fanns spännande berg, det fanns ängar, det fanns kor som betade i bland skogarna. Det fanns en sjö som nästan bara jag och mina syskon lekte i. Vi hade tillgång till båt och det var där jag var. Och jag tyckte väldigt mycket om det. Och jag funderade väldigt mycket på hur vi människor då behandlade naturen. Alltså redan i ung ålder funderade jag mycket på det. Alla är en del av naturen, vare sig man vill det eller inte. Och alla är alltid välkomna att vara sig själva där. Och det är så väldigt fint. Och det är någonting som jag vill att fler människor ska få uppleva. Både nu och i framtiden. Det kan handla om lokala utrotningar. Alltså i samband med att man kalavverkar stora områden. Det är som att vi skulle jämna en stad med marken. Precis när det börjar bli ett samhälle utav någonting. När folk börjar hitta sina platser, sina bostäder, sina jobb, sina liksom relationer. Så bara kommer man och jämmer hela staden med marken. Och folk får liksom flytta någon annanstans och börja om igen. Skillnaden är att det finns många arter som inte har den flexibiliteten. Det finns arter som inte kan ta sig från en sida skogen till en annan ens. Och för de arterna så är det ju mer eller mindre kört. Den viktigaste ingrediensen, en av de absolut viktigaste ingredienserna för biologisk mångfald är tid. Och den tidspressen som vi har på alla enheter som vi ser som produktionsenheter, den är alldeles för kort för de här arterna. Det finns då en tid, avverkningsmogen skog, att den ska vara 70-80 år någonstans. Och de träden, de har inte ens börjat bli intressanta för hackspettar och för olika typer av vedsvampar och insekter. Så de hinner inte ens flytta in förrän skogen är i princip då borta och får börja om på nytt. Så att det här är ju en industrialisering utav natur som inte välkomnar arterna. Vi behöver väga framåt. Hur kan vi göra istället? Hur kan vi bedriva ett ekosystembaserat skogsbruk där naturen får plats samtidigt som vi kan få pappersmuggar och timmer? Pappersmuggar kanske man kan hoppa över, men timmer att bygga hus av, det är ju jättebra. Jag vill gärna ha en bok att kunna läsa även i framtiden, så jag är för ett aktivt skogsbruk, men utformat så att naturen också får plats. Och det ironiska är att det är lönsammare för skogsägare att bedriva ett ekosystembaserat skogsbruk. Därför att det som växer upp kommer av sig själv, det får du gratis.
Det faller sig också så väl att det som kommer av sig själv naturligt på en plats allt som oftast är det som är bäst att stå emot störningar, både brand, storm, insektsangrepp, svampangrepp och torka. Allt det är en för platsen naturlig skog bäst på att hantera. Så det är helt enkelt smart att lägga upp en design baserat på det koncept som skogen och naturen har utvecklat genom evolutionens gång under årtusenden, under årmiljoner. We have people working here. This is Mihao Helias. He is the scientific responsible for the station, called PI, principal investigator. Very important role. So Mihao is one of the persons. We have two full-time persons working here. And then we have also other scientists coming here, as you will hear in the background. We have here a bar that represents the carbon uptake of 2015, the net uptake for the whole year of this forest ecosystem on a square meter. Yeah. So this represents 2015. This bar represents the carbon uptake in 2016, this one in 2017. And then due to the drought effect that we had last summer, 2018 just turned out to be a 6 millimeter small bar. We have another forest, which is a continuous forest, forestry. Yeah. And we have data for the same years, and we compared these two sites. And that other site with continuous forestry didn't observe any decrease in carbon uptake during drought year. Mm. So it looks like forests which are not clear-cut behave better when there are extreme weather conditions. Det anses så oartigt att kritisera skogsbruket. För att lagligt är det ju. Det är ju inte det att man... Det är ju helt lagligt att hugga ner skog. Även under häckningsperiod, vilket vi fick erfara nu här precis. Det är helt lagligt, men frågan jag ställer många gånger är då... Lagligt är det kanske, men är det rätt? Det är ju en annan fråga. Mm. Sandfolket säger något så spännande, de här i Afrika... De har någon princip där de säger att den största synden det är att inte vara snäll. Och det tycker jag så här att jag går och tänker på det ibland. Att oavsett glansen i broschyren och oavsett orden som skrivs så ställer jag frågan så här, är det verkligen snällt det här? Mot oss själva och mot arterna och mot framtiden? Nej, vi måste kunna se nästa generation i öga tycker jag. Ja, jag tänker också på det att om man går ifrån människan och så tar man tjädern. Är då skogen tjäderns hem? Eller är tjädern skogens fågel? De tillhör ju varann liksom. Och skog är ju inte, som jag då tycker, kan ju inte vara en sån... en tingeste, det är ju ett liv. Det är ju grunden för allas vårat liv. Det är vårat ekosystem, är skog. Jag vet inte med ägandet, ja. Jag är inte så säker på det. Om man kan äga ett ekosystem. Vad spelar en fästing för roll? Många skulle nog likställa dess värde med noll. Men vi vill gärna bevara både pandor och tigrar, vilket indirekt skyddar både mossor och sniglar.
Speciesism är inte ett påhittat ord, utan det beskriver våra värderingar angående livet på moder jord. Eller snarare, klarare diskriminering utifrån arttillhörighet. Men vad är det för typ av extrem självgodhet som vi besitter, där vi sitter och försöker fatta viktiga beslut utifrån påhittade attribut som avgör om de ens får lov att existera? Men varför skulle vi vara värda mera när våra planetövertramp blir flera och flera och vi lever i massutdöendets era? Naturen behöver inte oss, och det är ett grundproblem att vi inte förstår att vi är en del av samma system. Och tänk om det som är oansenligt faktiskt är helt ovärderligt för att förse oss med tjänster som vi använder varenda dag. Det finns ingen naturlag som säger att den öppna marknaden följer populationsekologin. Det är snarare så att vi inom den förlegade ekonomin har minskat antalet äggdjur med 60% de senaste 40 åren. Vi slår alla hemska rekorden. Solidaritet, ja, vad betyder det? Är det en känsla som begränsas inom vår mänsklighet, eller kan vi känna empati bortom homo sapiens och faktiskt tillåta andra arter dess existens? Politikernas misslyckade lek är ett världshistoriskt svek när de inte ens kan förvalta planetens liv för att det saknas ett genuint driv. När allt som gäller är att göra karriär helt oavsett hur det på planeten tär. Så medan de hugger ner skogarna och dämmer upp vattendragen så fruktar jag dagen. När framtida elever sitter på biologilektionerna och läser att deras föräldrar var huvudpersonerna som satte punkt för de ekologiska interaktionerna. Det är därför vi måste börja utlära att alla värden är inte monetära. Om vi på riktigt den här situationen vill lösa, så måste vi inse att våra medarter är allt annat än värdelösa. När jag lever ute i skogen och när jag rör mig ute i skogen, så bygger jag ju en relation med platserna. Liksom. Jag bygger en väldigt stark relation till olika skogar, i synnerhet de skogarna som är mer naturliga liksom, och mer levande. Att det blir som att jag känner att jag har ungefär som osynliga trådar som binder samman mig med de här platserna och med de olika djuren och växterna på platsen. Då känner jag den här samhörigheten väldigt starkt. När jag ser kalhyggena, liksom, det blir som att brutalt här, hugga av de här banden som sitter fast i min själ, liksom, som kopplar mig samman med det som lever. Ja, det brukar vara liksom så här att ja, men om man hittar några hotade arter liksom, så blir det svårare att avverka liksom, för man måste bevara hotade arter. Men alltså, måste en art vara akut utrotningshotad för att den ska få leva liksom? Även bofinkar och näbbmöss och vanliga djur som lever i skogen liksom, som inte är akut utrotningshotade, men liksom, vad har vi för rätt att total förstöra deras hem liksom? Det är samma sak liksom, så här, varför jag har tänkt mycket på det där liksom, att som när jag ifrågasätter till exempel så här, skogsarbetare till exempel när de är i full färd med att skövla väldigt fint skogsområde liksom, och frågar liksom, så här, varför, men för dem är det liksom bara att jag är inte ansvarig, det är inte jag gör bara mitt jobb liksom. Jag får prata med högre uppsatta liksom. Och så här, vem är det som tjänar på det här egentligen liksom? Det är inte ens de som utför själva skogsavverkningen, de tjänar inte på det heller. De är bara slavar liksom. De tror att de måste göra det här för att få upp pengar så att de ska överleva liksom.
de sitter i någon slags skuld till det här systemet på något vis. Jag skulle förespråka mycket mer kontinuitetsskogsbruk där man tar enstaka träd, väljer ut enstaka träd och tar ut dem. Så att man hela tiden har en vegetationstäckt yta, då får man hela tiden ett kolupptag. Vi har gjort experiment där vi har, som liknar kontinuitetsavverkning, men det är en gallring till exempel som vi har gjort på ett av de här mätplatserna. Inte den här, men på en annan. Och det som var intressant med den, det var att vi gallrade ungefär 25% av volymen, alltså tog ut 25% av volymen. Vilket ungefär liknar en, när man sköter en skog med kontinuitetsskogsbruk. Och på årsbasis så ser vi ingen påverkan på nettoutbytet av koldioxid. Vilket tyder då på att en sån skog även under lång tid skulle kunna ha ett högre upptag av koldioxid. Visst vill jag skydda skog för skogens egen skull och för alla arter som är där. Och... Men jag tycker också att det skulle vara så häftigt att se vilka skulle vi bli om vi inte kände oss manade och alltid ta hand om det där. Det är ju ett enormt ansvar att ta hand om ett helt ekosystem som egentligen klarar sig själv. Vilka skulle vi bli om vi slapp den uppgiften? Om vi slapp att försvara alla våra metoder och system? Utan skogen har en plats befriad från våra göranden. Vad skulle hända med oss då? Vilka skulle vi bli? Det är det som jag tycker är spännande. Det skulle vara jättehäftigt att se. Hur skulle läkarna fått sina diagnoser? Då? Så jag vill egentligen skydda skog också för skolor och för människor och överhuvudtaget. Som, inte för att de är sjuka och då ska skogen användas, utan för att vi ska slippa bli sjuka så behöver vi skog. We have built upon the forest for thousands of years. Homesteads and palisades, churches and cathedrals, ships and railways. It is one of the great foundations that we have leapt from as we built the whole great edifice of the human world of beauty and of folly. We have used the trees as paper, formed great libraries of knowledge and history, written our wisdom, our dreams, and our stories upon them over and over and over again. The light of their burning wood is safety and warmth. It has lifted us up out of the darkness and offered us a different path, a path which we never would have found without the flame. They are shade in the heat, the soft canopy under which we play as children, the green paths where we walked hand in hand with our first love. They have been our playground, our shelter, our refuge, and our place of peace. We have loved them. Love them as the great and stately beings they are. Love them as individuals and as the great sweep of green that colors the planet. And perhaps even more than we have loved them, we have warred against them, hacking and cutting and burning, claiming the ground as our own, seeking to own the riches of the soil and the sunlight to feed us and our children. Most of the old forests are gone. So long gone, they have even fallen out of our memories and our stories. The tiny copses and woodlands of today, the frail ghosts
of the great kingdom of trees that once was. Only now, pushed to a new place of deep knowledge by both our vision and our incredible blindness, do we begin to remember that separation is a dangerous and perhaps even fatal lie. The earth is not ours to use. The forest not simply a resource. We are one with this impossibly complex work of art that is ecosystem and planet. We cannot afford to stand back in a place of false superiority and illusory power and use or even admire nature and the trees. We cannot preserve them for ourselves, just as we cannot destroy them for our needs. We must feel them in our bodies, read their stories in our cells, and draw wisdom from their stillness. Without them the air will grow thin and our breath empty. Without them, the earth will grow hot. Without them, even the ocean currents and the great clouds will lose their purpose and intelligence. The forest is not ours. It does not even belong to our children. It belongs to itself, to the blue-green jewel of the sacred earth. Thanks for watching. My name is Mattias and I'm the director of the film you just saw. Don't forget to subscribe by clicking the thing right here. When you subscribe, you help the channel reach a little bit further and you help yourself because you get a little notification when new stuff comes out.